Hallå, hallå, välkomna till avsnitt 2. Vad hade jag hört på? Jag har precis lyckats rymt från en monster, va? Eller en insekt. För mig. Jag vet inte om jag gjorde riktigt. Man sa robotar och skit här också. Jag hukar mig till exempel. Så, okej, okay, ja. Ja, en kodvariant här nu. Okej. Okay. Ja, det hände ju fan hela. Vad är det för dag? Alltså vad är det för typ av vad är det för typ av dag liksom? Så är. Det var ljust där. Vad är skillnaden? Att ljusare, hellre ljusare än mörkare, va? Nej, det gick till att göra så. Jag tänkte fucka upp det där eller så. Gjorde det något fel med lyset? Ja, titta. Nej. Jo, titta. Kan jag med mig här nu? Oh my god. Jag måste tänka på det också. Ändra olika ljus på grejerna. Olika ljus på dagarna. Fan, det blir jättejobbigt. Ja, varför löst problemet den här gången? Vi fortsätter med sånt ska vi säga. Åh jävlar, är du också. Hej hej. Jag ska dra ner mer ljus. Fan, vi kör då. Vad blir den här jäveln? Det gör jag väl inte, va? Lasergrejen. Det gör jag fan. Okej. Titta på den då. Det är lasern fel istället. Ja, det verkar som det är otakt. Jag tror fan att det ändrar till kvällen då alltså. Den är så lätt att öppna sig på. Ah, oh, shit. Ah, oh, vilket flyt. Fan, det var inte meningen. Det var rätt timing. Fan, vi måste tajma den jättemycket. Det är fan inte mycket att spela på där. Ah, oh, den förbi. Wow. Nya grejer nu, eller? Lite annan typ av... Vad säger jag? Annan typ av värld, eller? Klapp det där monstret alltså? Den där insekten, eller? Känns han som gjorde det. Får säkert ramla ner igen. Hoppa här, eller? Nej, så bara springa, eller? Okej, vad är det nu då? Nej, jag kommer åka ner där igen. Så. Där kan jag göra så här. Läskig musik också. Bra. Jag ska ner igen. Fan, jag vill inte ner. Hellre uppåt. Ja, oh, shit. Hör ner. Vad här då? Det är lite så fint med solen och allting.
Det var man kan hoppa ner där borta. Vet du fan varför man kunde göra det? Jag tror det var. Okej, kodaktig nu. Var det bra eller dåligt? Okej, nu kommer jag att tänka grejen. Inte så mycket att tänka på det där direkt. Det är skitenkelt. Skulle se vad jag gör just nu också, känner jag. Åh, oh, shit. Ja, det kommer fan ner. Så fint. Kommer de jaga mig eller inte? Det här är frågan. Troligtvis gör den det då, ne? Det är fint. Alltså det är snyggt spel alltså. Fast att det skulle vara så här coolt det här spelet. Det är till där uppe, vad ska jag göra med? Okej, okay, vad ska jag då? Jag ska upp här först kanske. Det här känns också fel alltså, vi provar. Kom upp här nu. Okej, okay, då ska jag klättra här alltså istället. Och sen då, hit. Då, titta. Tar över vägen istället. Ja, ah, titta, kommer hit. Hur enkelt som helst. Ska den här ner på något sätt, eller? Ah, ska den ha den där nu, va? Ja. Ah. Har det varit i mörkt? Det känns inte bra. Okej. Okay. Hjälper den här att komma upp dit? Det kanske det gör, va? Eller? Det ligger inte mer stilla. Hur enkelt som helst. Fan, jag är osäker på om jag kommer jaga ut av det här monstret. Alltså, han såg snäll ut ändå. Shit, vilket dåligt hopp. Ah, vilket dåligt hopp jag gjorde. Igen, dåligt. Oh, nej, jag tänkte fucka upp det. Han är kvar här nu. Jag hör den fan, den är på den samma ställe hela tiden. Jag springer, tror jag. Det var så. Kan jag hoppa bakom honom så här då? Titta åt det här hållet, typ så. Jaha. Förstör den här. Det kunde jag göra. Åh oh, jävlar. Okej, okay, det var inte svårare än så. Okej. Det känns nästan som att när jag hoppar på den en gång sen jag tänkte fan ska jag hitta på nu, hoppar på den. Då kände jag så här att fan rörde på sig lite. Ja, ah, nice då. Haha. Tänkte jag att det inte var något problem. Ja, ah, titta. Från när jag kommer till nu, ja, det gör jag inte härifrån. Jag gör det. Det känns inte så bra alltså. Ja, det gick fan med mig. Okej, nu då? Kan jag göra någonting igen? Ska jag upp igen eller? Ja,
ända ljuset. Den här känns inte lika rolig än där borta. Nej, det är en grönska bara. Som vaknar till. Det var i början. I den här världen. Okej. Okay. Okej, okay, vad ska jag göra nu då? Det har kommit under, eller? Vad ska det till då? Nej, såg monster, såg en eller grej där alltså. Vadå? Vad har lådorna där för? Åh, oh, Jesus Christ. Den är fan efter mig, okej, det är därför jag ska ha dem här. Jag ska göra någonting med den här så jag inte blir klämd. Okej. Får jag komma hit eller inte, gör den det? Får de bara vänta på mig? Vad gör den? Dra den här till dig då? Det skjuter oss bra. Jag kanske måste ha den där till något. Ja, ah, det skulle ni göra så där, för det kanske tog i där annars. Hålet där. Det kan vara så. Okej, okay, det har inte varit, nej. Jag kommer inte därifrån. Inte. Oh my god, det var ett action bara för att jag fuckade upp det förut och snacka. Den kommer garanterat gå sönder här, ja, exakt. Jesus Christ. Jag ska dit, okej, okay, jag ska dit. Aj då! Så hoppas hoppa ner så här. Åh, inte ner där! Hoppa ner där. Den har varit borta en stund. Printscreen är viktigast nästan, va? Helvete. Okej, vilken flyt jag hade där på den. Oh shit! Ska jag upp här? Ja, men... Nu då? Ska det mer sån här skit nu? Okej. Okay. Jag skulle bara ner här. Bra. Du, att jag hoppade där. Ja, den där var säkert, det där blocket var säkert bara till för ifall man hade, jag gjorde det, hoppade hopp för långt. Så man kunde komma upp dit igen, var det som var tanken med den. Okej, okay, nu då? Okej. Okay. Ska igen, ska upp här va? Ja, oh, då har hoppat. Jag vet inte om den ser mig, om det är bara att den letar efter mig liksom. Känner efter det. Okej, jag ska ta ner den här på något sätt. Är den bytt? Stack! Okej. Okay. Har vi hjälpt det? Inte skit. Jag ska ner här bara då. Jag gjorde ingenting. Flytta bara där jäveln. Ah, ja. Okej. Okay. Det är lite ologiskt. Notera det nu, ni vet.
Varför? Ja, det känns som jag kommer att få springa som fan snart. Var det lugnt bra länge nu? Lugnet före stormen känner jag just nu. Eller? Högre upp, va? Det är bra det. Sen kommer det till den där jävla monster-skit. Va, det är andra typer av robotar. Såg det ut som det såg ut som det var en flygrobot eller inte? Eller? Ja. Ska jag ta spelet nu eller? Nej, ska jag springa? Ska jag gå till hallen? Nej, fan. Ska jag det? Nej. Titta, kunde jag ta en annan vinkel? Eller? Ska jag höra att jag är en monster, eller? Kolla där. Söt du var, hörru. Frågan har du letat upp mig eller inte. Söt du var vegetarian, va? Ja, det verkar det vara. Bra, det är det. Nu börjar jag njuta av spelet plötsligt. Trevligt. Ja, jag skulle hoppa där. Ja. Ja, hoppa där ja. Precis. Fan, svårt att se. Jag ska hoppa. Jag sprang emellan. Jag trodde att jag skulle klättra upp där. Ah, kolla. Jag skitnar den. Ah, det är fint. Jag går till väg. Jag vill se hur det ser ut. Där är perfekt vinkel. Ska jag hoppa på det, tror jag. På huvudet. Det kändes inte som jag skulle göra det, fan. Jävla stor den är. Kolla! Jävla stor den är. Hoppas vad som händer med den här nu då. Den är snäll eller inte. Det märker jag snart. Okej. Läskigt, men vårt. Jag gillar det här spelet just nu. Det kanske syns också. Men vad ska jag göra här nu då? Kommer det gå hela vägen upp eller? Gör det fan av mig. Jag stannar precis där, okej. Okay. Åh, shit. Jag vill lära sig ifall den rör sig. Ja, kan du gå emellan? Jaha. Okej. Okay. Kan du hjälpa mig med robotarna sen? Det var jättesnäll. Ah, shit, en till snäll jävel. Jag låter någon komma elak och typ att jaga mig eller någonting. Passa på att ta på inskrivet, man kan bara göra det här en gång. När man spelar liksom, ta på inskrivet. Okej, jag hör, det är flera. Olika ljus, jag måste ta på olika ljus på dem. Okej, jag ska han egentligen, va? Jo, jag hann fan. Nice. Haha. Riktigt coolt tänkt faktiskt.
spelet. Vad är det för din då? Alltså, det var en orm. Det var fan ingenting. Det var en växt bara. Okej, okay, nu är det lugn över tror jag. Nä? Och där är väl... Åh, oh, shit. Åh, oh, lugn över. Så jag kanske måste förstöra... Jag klarar mig fan. Jag tror jag dog. Jag vet inte om jag måste använda båda två nu. Vad måste man göra det, tror jag. Jag tog fan båda! Vilket flyt jag hade där då! Jag tog fan båda där. Vilket jävla flyt. Okej. Okay. Fler sådana jävla grejer. Fast det är robotar istället. Och så är det sådana här insekter skit. Okej, okay, jag skulle bara klicka på en knapp. Okej! Okay. Vad är helt ny värld nu, eller? Oh my god. Jag hoppar långt. Högt. Gravity grejer. Oh my god. Oh my god, ska jag upp där säkert. Ja, då avslutar jag här tror jag. Det blir en bra avslutning. Så tumma upp klippet gärna, skriv gärna i kommentaren att det är bra väder ute och så. Hjälp i kanalen. Även dig sen i framtiden. Tack ska ni ha. Hej hej. I'm walking alone, the streets are empty. Everything I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me.